Hej, nu ska jag göra en video på min min tremänningsserver. Och nu börjar vi. Förresten. Om ni vill veta IP så kan jag visa er nu. Det händer. Rusis.asuscom.com. Jag kommer också skriva den i descriptionen. Så. Det här är span. Om vi skriver span då kan ni följa ner här. Och sen så ser spanen ut. Här är shoppen. Och jag köper Iron för 20 man kan köpa en Iron för 20 kronor. Kronor. Och sen kan du köpa en steak för 5 kronor. Och en gold för 20 kronor. Alltså gräsblock för 22 kronor. Nej, en gräsblock för 2 kronor. Sen så här kan du köpa en båt om ni vill. Och sen kan du köpa en rådlös ett fiskespö. Där så får man fiskar så man kan fiska på kanske fisk. Och sen där är spelare som är nu. Han heter Liam Musa och Max Astor. Och det här är ägaren. Där. Det är min tremänning. Han heter The Geckoboy. Han är ägaren över servern. Ska jag skriva så? Jag ska skriva så att jag äger den. Ja, där är ägaren. Han heter The Geckoboy här med nyss. Ansiktsskin. Aha. Jag kör lite parkour här. Ja. Och det här är vad servern heter. The Gecko. Ja, min kompis i min klass, han har gjort en Nine Cat och jag har gjort Simpsons Bart. Och sen här är det någon som har, jag tror det är en som heter den heter igen. Vänta, ska jag säga. Just det. En som heter Erik, men på Minecraft heter han Powerstar. Tror jag.
här är hans hus. Här är hans saker. Här är han där lite eld och köster och sånt. Och sen kommer vi in här på köster. Här har han en... Ja. Vad heter den? Mine. Sen går vi ut härifrån och går till spawn. Spawnas man ju här. Och där står det welcome. Owner is the Gecko Boy, som ni har sett. Then welcome. Och sen efter det är en jail här nere och det är det. Jag kan ta ett glas så kan ni se. Så ser det ut. Och där står det haha, du vart jailen. Den där liksom. Där var jag fan ägaren tvungen att gå. Ja, jag vet inte. Ja, här har ni däremot en chanting. Om ni vill chanta lite. Ja. Och just det här. Här ska det vara en shop, fast det var någon som kunde slåss. Det var som att någon kunde slåss sönder här. Där det var en shop. Fast ja. Fast när vi stängde så att ingen kan slåss sönder det. Men det ser i alla fall ut så här. Här kommer man, ja. Trail Boys, massa saker. Ja. Ja. Det ska bli så. Det var allt jag skulle visa er. Så de här hälsar hej då. Jag med. Hej då.